Nu har du mycket. Ja, vänta lite. Jag har level 1 Huma här som håller på. Okej. Okay. Så, vad vill ni göra idag då? Först och så ska jag vakna. Vi ska vakna omördade. Ja. Slå till 20. Nej, men så. Har du verkligen ingen mördare som natten efter all vår försök till locka dem till livsstil? Nej, faktiskt inte. Det är lite svårt. Nej. En kobold i knät. Hon verkar väldigt sugen på att skriva någonting till er. Låt henne göra det då. Era as. Nej, nu tror jag det är dags för gryp och sova. Tycker du? Ja. Ja, godnatt, Basse. Vega tog över din karaktär. Ja. Når level 20 inom en session. Något vis. Mycket bra. Ja, ni ska naturligtvis vakna. Så ni ska. Gå om du vaknar. I ett tält. Jag tror jag vaknar under en gran. Vi har väl inget tält. Nej, det hade ni ens. Vakna i tält där det kanske har med den naturliga tjugan. Slå vitt all. Nej, kanske en tjuga till om du vill. Åh, fy fan. Ja. Sen lägger du till din... ja, din communication och din ta vilken bonus du vill, höll jag på att säga. Nej. Ja, jag har ju ingen annan mer än smidighetsbonus, men det vet jag inte. Nej, men ta din, det är ett slamma slag igen då. Då vi gör det. Jag rollar. Yes, rullar du. Ja, jo. Du ligger i ett tält. Av anledning får du komma på själv. Ja, nej, men jag nästlade mig in där. Jag fick sova i ett tält för att jag trodde att det skulle bli regn. Ja, precis. Mycket bra. Yes. Få till och med frukost och slippa äta äppel. Mm. Och, ska vi se, Harald, du vaknar ju. Jonas, han mår väldigt dåligt idag. Jag väcker honom ordentligt. Okej. Han har den på sig då. Intoxicated. Ja, han vägrar vakna. Han är alldeles för dålig för att kunna göra någonting idag. Det var ju olyckligt. Ja, vad så synd då. Nej, då går jag ner för egen maskin. Ja. Ner till nedervåningen. Mm. Andros, du kanske redan är vaken. Ja, jag kanske är redan äta frukost. Vega, nej. Vad sa du? Va? Precis. Man kan bara fundera ibland. Ja. Jag staplar väl ut tältet och får frukost där på morgonen förhoppningsvis. Ja. Jag tackar så hemskt mycket. Det var ju tur jag fick inte sova där, för jag trodde det faktiskt skulle bli regn. Ja, jag nej. Kanske har småpratat med dem lite, med det vet man aldrig. Ja. Så går jag väl bort till Topsy och Bomar. Ja. Ja, de bor ju i praktikaliteten egentligen på värdshuset nu då. Så det är bara frågan. De också? Ja. Ah, okej. Okay. Jag kommer bort till vår lägerplats och tittar mig kring och så bara, vad fan? Nej, det är ingen kvar där längre. Nej. De har flyttat alla sina grejer. Vad fan är mina grejer då? Ja, men du har dem själv. Så att de hämtar du säkert på kvällen där. Så. Bara det. Så jag tänkte, vad är de nu? Tänkte jag, jag får väl gå bort till värdshuset. Ja. Så jag kommer väl inramlande där jag är bäst på det. Mm. Ja, där sitter väl Harald och Andros och inmundiga en frukost. Jag slår mig väl ner vid bordet och säger morgon här, alltså. Morgon. Hur var det natten ute i naturen? Ja, jag fick sova i tält. Det var perfekt. Jaha, ett tält? Vems tält då? Ja, billigt var det. Billigt?
riktigt. Ja, nej. Jag sov hos en arbetarfamilj där ute. Pratade lite med dem på kvällen. Vet du vad jag fick reda på i natt? Nej, jag vet inte. Nej, när jag pratade med dem alltså här. Det ligger ju, jag hörde ändå det när vi satt här igår på värdshuset, var det några så här skumma individer som satt ner i hörnet där borta som pekade ner i hörnet. De pratade om att, och även de, precis, och även de borta på, vad heter de, arbetade där, de nämnde att, det förhörde mig lite med dem, att det finns en borg, inte så stor, som ligger en liten bit härifrån. Som de mer eller mindre slår ihjäl allihop inuti för att det tillhör det här tempel och elementet vi vill det. Och sen raserar de det. Men det kan ju finnas grejer. Tyckte jag verkar lite spännande. Ja, det är väl något att göra. Det kan väl finnas något av intresse där. Rent akademiskt förstås. Ja, jag tänkte ju mest på guld och... Ja, jag vet att du tänkte det. Eller vad säger du, har? Guld är aldrig fel. Guld? Rätt. Med guld kan man köpa mycket öl. Påpekar jag. Guld? Ja. Vi låter Harald gärna processa den här informationen. Senare, samma dag. Guld! Loading. Ja. Nej, men så det, jag menar, det skulle kunna vara någonting att kanske utforska. Jag vet inte vad ni säger. Ja. Guld. Guld, ja. Precis. Ja, det är förstås... Det är något att göra. Det är ändå inget särskilt för oss just nu. Nej. Mycket guld har vi kvar? Du hade ju allt guld. Just nu har vi... 172 pengar har jag just nu. Ska vi se hur mycket av det som var... För de här var och värda 100, vad var det, 150 tror jag vi såg dem för. Mm. Ja, så jag vill säga vi har de 150 där då. Ja, precis, jag stryker dem här för jag skrev upp dem på mig. Mm. Så jag stryker dem där. Jag tänkte så här, nu är det ju så här då. Tops och Boom, vet jag inte vad de tog vägen. Vad fan är de här eller? Bobo, han är ju sån här alvranger, så att du misstänker att han är ute i skogen och gör någonting just nu. Typiskt alviskt och utbyggtsjägaraktigt. Jaha, ja. Topsy, hon har nog tagit på sig att passa den här andra cleriken. Han mådde ju rätt dåligt där. Så alltså, tålde han inte öl? Det var konstigt. Nej, det verkar inte så. Han verkar inte tåla det, så det är väldigt bra. Du... Andros och Harald märkte dock att de har städat upp det som hade hänt på övervåningen. Okej. Okay. Han var så dålig alltså. Ja, han mådde inte alls bra. Så han gjorde. Lukten kommer nog sitta kvar ett tag. Lukten. Vad föreslå att vi kanske försöker få tag i en potion eller någonting då? Om vi ska ge oss iväg. Vi gör väl ungefär som vi gjorde förr. Eftersom vi saknar clerics så får ni en potion var. Att ha till handa. Ja, vad bra. Var kommer de ifrån nu? Ja, vi säger väl att Topsy hade dem undangömda någonstans. Potion of healing, en D6 eller? En D8. En D8. Var det inte D8 plus 1? Jo, till och med. Då skriver vi upp den där. T18 plus 1, ja, det var ju bra.
10 år. I tärning. Ja, ja, man. Ja. 10-30 plus. Så en D42,5. Då kan man ju smaska i sig den ifall det händer då. Nu vill vi inte ha någon sån här helare med oss. Då vi, de är ju rätt så bra, jag har hört. In case of missing cleric break glass. Men du, Anders, hur gick det med de här damerna förresten som du showade för igår? Alltså det, nej, alltså det... Det var bara lite sällskap för kvällen sådär. Jag är inte någon sån som söker någonting djupare just nu. Nej, ja, okej. Okay. Mm. Ja, ja. Kanske senare. Om vi kommer tillbaka hit någon gång. Hit? Ja, det märker vi. Om vi dör eller inte. Det är inte så mycket folk här inne nu. Mer än de som har sovit över kanske? Nej, det är det inte. Några stycken? Ja, det är ganska så tufft faktiskt. Så det. Det verkar vara, det blir lite fart på att det går kväll där, så att det är nog många som sover länge idag. Mm. Hur brinner det? Ja, brinner det också. Ja, hittade någon funktion så det bara brinner. Ja. Jag går ju naturligtvis bort till ägaren och undrar hur det gick sen på kvällen med han borta i hörnet med tärningarna. Ja, nej men Oslo, ja nej, det är bra. Han försvann med svansen mellan benen och sen så jag tror att han checkade ut ganska så tidigt här nu på morgonen, så alltså, jag tror inte vi ser honom mer här i Homlet. Väldigt bra det där. Det var ju bra det. Det var ju fantastiskt. Det är gasig. Hoppla. Ja. Ja. Vad säger ni? Ska vi ge oss iväg lite? Hur långt var det förresten? Fick reda på det? Par 3 kilometer ungefär. Det är ju ingenting. Man följer ju den här östliga vägen ut. Ja. Som man gör. Så finns det en gammal övervuxen stig, har du fått reda på. Som man kan följa sen. Men ska vi ge oss ut och kolla det? Jag menar, vi kan ju åtminstone kolla runt lite. Även om vi inte hittar någonting direkt så kan vi åtminstone reka trängen runt om inte annat. Det här stället är så välkänt så är det inte stor chans att andra äventyr har varit där innan oss. Men vi kan ju kolla upp det. Ja, man vet ju inte. Något att vi hittar. Ja. Mm. Men då. Vi kan ju ställa frågor nu på morgonen om ni vill till annat folk också. Ja, men jag gör nog det. Och hör lite om det är vanligt att folk går dit överhuvudtaget. Och... Vem pratar du med till att börja med? Ja, jag pratar med först med Värdshusvägen i världen. Ja, Oslo. Han verkar ju komma rätt så bra överens med. Ja. Men han är ju... Han berättar ungefär det som du fått reda på innan. Att det är ju att... Man har ju undvikit det här området ganska så länge. Och... när du påpekar det att ja, det kanske har varit andra äventyrare så säger han, nej det tror jag inte, säger han, för att vi har inte haft så många äventyrare i det här området och det har ju varit ganska så lugnt och stilla. Vi har ju liksom inte haft någonting som har dragit äventyrare och lyxsökare hit innan. Det är ju först på den bara senare tiden då. Så att jag tror faktiskt inte det har varit någon som har varit i närheten av det där på väldigt många år sedan. Men däremot så vet jag att när man då anföljde för snart över 10 år sedan så då gjorde man ett ganska så bra jobb med att förstöra det och lägga det i ruiner. Så att det som eventuellt finns där, det kan vara undangömt eller så har det kommit dit efter den tiden. Ah, okej. Okay. Ja, men det... Man kan ju gå och kolla i alla fall, tänkte jag då. Ja, absolut.
Ja, nej, men jag säger ju det till alla andra och stå. Att han trodde att det låg till på det här viset. Så man kan ju ta en titt. Det, man vet ju inte, det kanske är oknytta. Mm. Ja, visst. Mm. Guld. Nu har han fattat. Ja, absolut. I så fall. Till fots eller till... Tre kilometer. Jag kan nog gå till fots, tror jag. Det gjorde jag. Okej. Spankulerar väl iväg. Eller ska vi ha en vagn ifall vi hittar massor, men det tror jag inte. Vi kan förhoppningsvis bära det vi hittar med oss. Vi har ju en backpack. Precis. Ja. Ja, om ni är av i så fall. Ja. Bara liksom en kort bit utifrån den här huvudleden, om man säger, den här riktiga vägen, så ser ni ju då den här mer eller mindre igenvuxna stigen som leder av från en klubb. norrut. Och en pil, evil was here. Ja, precis. Evil that away. Yep. Det är alltså det. Längs med vägen så är det massa törnen och tistlar och ogräs och buskar som växer tjockt och tätt längs med stigens kanter. Och jag kollar efter, tänkte jag skulle se, jag är inte så duktig på det kanske, men jag tänkte jag skulle kolla efter spår ifall det är någon som använt stigen på länge. Ja, jag kommer dit. Till och med den här stigen är ganska övervuxen. Det känns inte som att den använt på ganska så länge. Det ligger fallna grenar över den och ibland så får ni gå runt eller hoppa över träd som ligger fallna över den. På några ställen så är den till och med bortspolad av vårfloder eller nya bäckar som har bildats. Och på några ställen så försvinner det liksom ner i sankmark som ni får klaffsa igenom innan ni kommer över på andra sidan och kan följa stigen igen. Det verkar dock som att det finns vilt i alla fall, eller någonting, upptäcker ni, som följer den här stigen. Säkert vildsvin. För ungefär en kilometer så kan ni se då svaga tecken på spår. Men trots att den används så går det ganska sakta att ta sig fram på den här. Det tar ganska så lång tid, närmare 3 timmar att ta hela vägen fram. För ni får hacka bort massa vegetation och röja upp medan ni går, och ni får gå runt och gå lite omvägar hit och dit, och så kommer de här träskområdena som ni får försöka ta igenom, och det börjar bli lite myggigt och insekts och eländigt, och här var så ser ni en annan orm som sneklar iväg in bland det höga gräset. Och efter ungefär 2 kilometer så sträcker sig då den här stigen mer norrut. Och marken sjunker och det börjar bli betydligt mer sankt. Incoming subspace signals. Och stora sån här kärr... växer runt omkring, och stora bestånd utav kaveldun och lärkträd växer här.
Ja, det luktar gott läkträd. Och efter ett tag så kan ni se upp mot till vänster om kan ni se en som taggig siluett i fjärran utav då någon form utav byggnad av något slag. En mur som omringar någonting. Ah, en ordentlig skå. Ni anar att det är ganska så förfallet det ni ser. Och från den här stigen som ni då har gått så ser ni då att det går av en ny väg som ligger som en på en liten förhöjd bank. Okej. Gå om du har tillramlat ner i sankmarken här. Jaså? Ja. Du vet inte vad som hände, men det var någonting som liksom knuffade till dig, tror du. Aj, vad fan? Får jag göra en reflex save då? Du får göra en reflex save och inte plaska rakt ner. Vad är det? Är det Dex plus? Det är egentligen bara din level plus Dex bonus. Level plus Dex, så en T20 plus 7. Hopp. Det var ju schysst. Nu vet jag inte, nu tryckte jag på någonting. Tryckte på fel knapp. Det var definitivt inte Harald. Ja, du stiger ner i det där klaffset i alla fall. Det sunkiga, sumpiga vattnet. De luktar, det kommer liksom så här, buff, så här sumpgaser. Fy fan vad det luktar. Okej. Jag vänder mig och tittar på Harald. Mm, luktar gott. Mumla lite. Ja, den här lite högre stigen i alla fall. Den går över de här våtmarkerna. Och verkar leda upp till den här ruinen lite längre fram. Den är ungefär... den är 15 fot bred ungefär den här vägen. Och ni märker ganska så snart att kommer ni liksom i närheten av de här sidorna då som går ner i träskmarken så är de väldigt ostabila. Ni är ju på väg att liksom åka ner för den här lilla kanten hela tiden så att ni... så att ni inte liksom ska ramla i då. Och lukten ifrån det här träsket det blir bara värre. Och växtligheten den är tjock och prunkande men samtidigt ganska så där obehaglig och så nästan ohälsosam ut. Som rankor som och strypsnare som slänger sig runt omkring. Döda växter och så här som liksom trycker ner dem och drar ner dem i träsket. Och vassen och kaveldunen de rasslar och böjer sig i en liten västanvind som blåser igenom dem. Och här då var så hör ni också så märkliga fågelljud och kväkande och andra så här obehagliga och inte alls så där trevliga ljud när ni närmar er det här befästningen. Så, om ni väntar lite så ska jag ta och flytta er. What an incredible smell you've discovered. Precis. Mamma, jag lagar äcklig gröt. Ja, jag har noterat visst missnöje. Jag ska bara gå och kolla till. There we are. Vänta lite.
inte flytta runt för mig nu. Behöver lite marschordning här sen. Så det kan ni fundera på. Naturligen så gick jag först. Den är redan ganska klar faktiskt. Nu händer det något. Det blir en lite konstig karta här. En konstig karta här? Ja, bara vit och svart. Vad? Nu blir det bättre. Det var en fin boy. Det vill gärna här. Det vill gärna. Vad är det nu med Sierra är då? Och vi som hade så trevligt. Ja, precis. Fan. Naturligt. Nej, faktiskt inte då. Okej. Okay. Jag hör så här från den här vallgraven här framme, så hör ni kväkan och ganska så ljudliga plask, så här blums. Det är som något riktigt stort som plumsar runt där nere i vattnet när ni kommer närmare. Okej. Okay. Vilken mysig naturutflykt. Mm. Det blir trevligt det här. Okej, men jag tänkte att Bassa skulle komma tillbaka så. Ja. Oh. Vi är med allihop. Så. George! Ah! Hero Jenkins! Ja. Ja, välkommen tillbaka. Tack. Ja, gick det bra? Vet inte. Nej, okej. Spitsade gröten med konjak. Ja. Jag la henne. Okej. Okay. Är det bara pappa som duger till det, eller? Nej. Nej. Men mamma håller på att skriva ett argt svar på Facebook. Ett argt svar på Facebook? Till dig, ja. Eller? Nej, inte till dig. Ni kommunicerar så i er familj. Jep. Det är enklast så. Det är bäst för husfridens skull. Ja. Jo, sådär, marschordning. Går ni jo. Som ni går, eller hur ser det ut egentligen? Det var nog så här. Andros sitter på Harald. Harald går så långt bort ifrån han kan. Han hoppar i plurret här, han badar lite. Jag tror att jag gick först. Ja. Ja. Jättebra. Ja, det är väl fullt möjligt. Det ligger ju då en lite längre upp här. Det ska jag bara vara på rätt ställe så att jag klickar rätt. Ah. Typ en vindbrygga. Ja, här ligger då en gammal sliten vindbrygga. Till vänster så ser ni ett torn. Ja. Den här runda konstruktionen. Ja. Lite längre bort. Här borta fanns nog ett torn en gång i tiden, men det är raserat. Riktigt dåligt torn. Ja. Och när ni misstänker här att innanför här så den här vindbryggan så finns det då en någon form av borgård. Ni kan ana er till det ifrån den konstruktionen ni ser i alla fall. Mm. Ja. Så ni kan. Ja, så, vad gör ni?
Jag går ju fram här, men jag tyckte de där plasken var rätt så höga. Jag spanar som fan här nu. Mm. Titta efter det spår på marken och annat. Och sen så försöker jag hålla ett öga på vattnet och se om jag kan se någonting där. Ja, okej. Okay. Du tittar. Du ser. Här borta så ser du att den skymtar till en ganska så stor groda om något slag. Okej. Okay. Mm. Alltså mediumstorlek som en vanlig människa ungefär. Så stor är den. Plaskar runt i vattnet och sen så... Jag pekar ju då. Simmar den bort här borta. Den såg illavarslande ut. Ja. Det gick inte så bra det. Nej. Har jag stångat iväg en sten i någon riktning? Ser det? Den landar lite för smädligt i vattnet en bra bit ifrån där grodan var. Det ska, ja. Ska till en T20 också, förlåt. Okej. Okay. Ja, ja. Så. Slå en T20 då. Ah. Ja, det blir lite bättre. Ja. Japp. Nej, du missade med din string. Okej. Okay. Då ska vi se. Ja, nej, men jag går väl och smyger väl fram här och kollar längs vägen och sen så håller koll på vattnet med. Mm, absolut. Och kollar lite. Mm. Och ja, titta upp mot vindbryggan med upp mot tornet. Men det är rätt raserad muren runt och sådana grejer med, eller? Nej, inte runt det torn, inte det vänstra tornet här. Det ser nej. Ganska så intakt ut. Okay. Lite sådär längst upp som du har fallit sönder. Mm. Vad du har gjort. Framme vid vindbryggans slut då så ser du att det står ju en dörr är öppen där. Ah, okej. Okay. Och hänger uppe på en enda sån här hake bara. Den andra, den är splittrad och full med hål. Men står fortfarande upp. Och står uppställd. Så den gör. Okej, ja. Men jag smyger väl fram då? Mm, ja. I make a sneak. Och sen så tittar jag in. Jag vill ha en reflex save från dig. Naturligtvis skulle jag få det. Vad var det? Det var level plus dex bonus. Ja. Yeah. Missade du din bästa save? Så är det alltid något. Let's die. Ooh. Oj då. Hoppsan. Ninja. Ninja. Ja, nej, det är lugnt. Du knakar lite i bräderna när du går över. Ja. Den går på händerna över. Jag vänder mig. Jag tittar in. Jag gör ett halvtecken till dem bakom. Utan att säga någonting så att säga. Mm. Så tittar jag in genom... grindarna så att säga. Jag kikar in bakom där. Lite försiktigt. Ja, visst. Jag ska revila lite här. Så jag ska... Får jag bläddra ner här lite? Kolla! Vad snyggt det blev. Ja, det blir ungefär det jag ser när jag går fram där och tittar in. Jag ser inga rörelser, inga spår efter att ha varit någon här direkt. Du ska få se. Jag vill ha en subterfuge plus mind bonus. Subterfuge plus... Ja. Då ska du få det. Ja, du ser att det verkar faktiskt vara fotsteg som går ifrån, som leder bort. Ska vi se om jag kan få
klicka här, ska ha den också. Så ska jag ha rätt så här, tack. Kan jag få klicka nu? Så ja. Där. Så går bort ja. Det här riktningen. Han leder mot det så kallade trappen. Precis. Va? Jag ska bara reveala upp det här lite bättre. Mm. Ah, det är som en trappa och sedan en dörr där uppe. Precis. Mm. Så. Mm. Där ser du. Dörren yes. också. Är den öppen? Lite. Ja, en dörr verkar ha fallit ner. Okej. Okay. Och en dörr står lite lätt på glänt sådär. Ja. Ja nej, jag spanar av och lyssnar och Dona har mig här lite för att jag kan höra någonting med. Ja, precis. Jag kan bara säga att här ser du också att övervåningen på den här byggnaden runt omkring ja. Verkar vara allmänt raserad. Okay. Det sticker upp kanske bara högst en meter vägg längst upp på sina ställen. Okay. Fullt med takbjälkar och sten och grejer som sticker ut ifrån kanterna utav väggarna. Ja. Ni andra, vad gör ni? Ja, jag ser att han inte blir direkt ihjälmördad så det är på... Jag undersöker finbryggan och ser hur stabil den verkar. Mm. Den är ju inte... Du kan ju snabbt bedöma att den inte är så där jättestabil. Men tar du det försiktigt över så kan du nog komma över. Rent speltekniskt så kommer jag behöva ha en reflex save från var en av er som går över den. Oh god. Jag kanske ska gå över... Mm. Reflex var dex plus level. Dex bonus plus level. Ja. Mm. Ja, vad fan. Harald tar sig över utan några större problem. Knakar ordentligt när du går över med din tunga halvåkskropp. Tung. Går det bara... Oj då! Det gick ju inte bara där. Givetvis gick det inte, gjorde inte det. Du får 3 poäng i skada. Aj! Och din move är sänkt med 2 steg. Det vill säga 10 fot. Du trampar igenom en bräda och river upp dig. Och, aj, det gjorde riktigt, riktigt ont. Och så stukar du dig också. Så, aj! Ja, det här börjar ju bra. Ja. Okej. Ska vi pussa på det? Det gjorde, fan, gjorde det ont där? Ja. Nej, jag brukar plöda i urinet så här. Ja, precis. First aid, kan man ju lägga det bara så jag får tillbaka något poäng, eller? Ja, då förbinder du ju med. Ja. Så du gör. Det är ju en heal i så fall. Va? Ah, plus mind. Nej, jag förklarar mig. Förhalta lite. I don't have. Don't have heal, you know. Ja, det är alltså knowledge plus mind bonus. För att förbinda. Vilket jag, var på jag måste ta fram DMG. Ser du det? You can try if you want a magic missile up the nose.
Han går kloster. Ja. Har han suttit hallucinera? Nej, gick han i kloster? Ja, det är ju det vi har gjort. Vi har gått in i kloster. Nej, det var en boy, ja. Just det. Boy? Ja, boy. En boy. Two boy? Nej. Skulle jag tjäna någonting rent tekniskt på att förbinda mig med first aid? Vi ska se. Hit points. Jag kan boa, jag har plus ett. Ja, den är, heal är ju för att göra någon stabil egentligen. Ja, just det. Ja. Då hjälper inte det för att få tillbaks HP. Nej, och för att förbättra då naturlig läkning. Så kan man använda det för att behandla förgiftningar och sånt där. Mm. Så... Ska kunna till en katt. Okej. Okay. Vad är er plan? Jag säger ju till dem att jag har sett spår som leder upp emot stora trappen där. Här på borggården. Men jag funderar på om man ska kolla i vad heter det, i tornet där, så att det inte är någonting som kan hoppa ut bakom oss om vi ska gå upp och kolla in i stora huset. Först gå och kolla här. Mm. Ja, det är en dörr där. Du kan dock kika in i en lucka i dörren, men ja. Du ser att det är ganska så mörkt där inne. Nu får jag fråga, är luckan i normal människohöjd eller min höjd? Ja, du skulle nog kunna stå på liksom du står på Andros axlar så ja. Vänta lite, ska jag titta in. Kanske kan göra lite ljus där inne. Mm, jag har öppnat dörren. Ja. Jag provar att öppna dörren. Ja, den går att öppna. Det är inga problem. Ja, öppna då. Ja. Ska jag reveala det så? Jag har tagit fram svärdet nu. Ja. Nu har vi gått idag igen. Yes. Ja, nej, du, det är väldigt, det är mörkt där inne. Slängde du någon cantrip eller någonting i den stilen, Andros, eller? Nej, han hade gjort det innan. Okay. Ja. Det är lite ljus som sipprar in här och du ser att det finns lite grejer här inne. Så verkar det vara liksom en liten box av något slag. En låda utav elfenben. Gå in och undersöker boxen noga innan jag öppnar den. Mm. Vad gör ni andra? Följer ni med eller ställer ni utanför? Eller? Jag står nog här, tror jag. Okej. Okay. Kollar lite bakåt. Jag kollar lite hitåt och sådär så inte kommer någon att smyga på. Lord av elfenben är lite sådär. Ja, precis. Exakt. Det känns jag kastar inte Detect Magic i rummet. Innan du gör det så vill jag initiativ ifrån er allihop. Aj, fan. Helvete. Helvete. Vad sa du? Det var Dex bonus plus T20, va? Ja. Vad fan. Ja, precis. As. Då ska vi se. Va? Oj då. Oj, 20. Bra slag, Harald. Ja, det måste man ha när man tar någon bonus. Precis. Ja, det måste man ha. Det är alldeles rätt, ser du. Då ska vi se. Ska jag ha en... vad tog de vägen? De är där. Där är de små rackarna. Små trevliga rakarna. Jag slår en sån. Och då får jag Dexbonus. Ah. Så. Ja.
gör vi så. Enligt den helt enkelt. Att vi gör så. Skulle inte jag reveala det, men det flyttar vi ändå. Lalala. Jag såg ingen. Nej, men det är bara det. Skulle låta mig kasta in ett litet ljus där först. Kan jag få välja det där, eller? För mig är i vägen. Ja, så går den med att rusa in i saker. Ja, men jag rusade inte, jag gick in. Lugna ner dig. Jag gick in bara. Ja. Harald, du hör inte mer än att där inifrån. Ifrån Gorm. Spiders! Ja, just det. Och sen så dyker det ner som sagt två stycken spindlar här. Han flyttar in. Bägge två attackerar dig. Nej! Så. Och de har en så mycket som en. Dö inte. Nej. Inte så. Han gör så. Han försöker rakt av bita. Nej. Tur att jag sa innan att jag hade svårt. Oh. AC6 är ingen idé, va? Inte mycket. Nej. Och sen så. Misslyckas han försöker näta dig den här andra, men det går inte så där vidare bra. Han sätter dig i väggen bakom dig. Evade. Ja. Gorm, nu är det din tur. Nu är det min tur. Jag, vad heter du nu? Bara, hö, hö, säger jag. Och sen så försöker jag ju då naturligtvis hugga då spider number one. Mm. Med mitt svärd. Och vad har jag i det? Ungefär inte mycket. Vi ser vad jag har. Fan, ser man det nu då? Attack, jag har noll i det. Ja. Tack, det var snällt. En ren D20 här nu då på att hugga till den. Ja, rullar du. 15. Ja, det är faktiskt träff. Oh! I skada. Och då har jag ingen skadebonus överhuvudtaget, men jag har en T6a. I alla fall, jag smackar till han. Smock! Ja. Yep. Okej. Det var det. Anders? Ja. Får jag backa också? Ja, det får du göra. Vänta lite. Däremot så du backar ut rakt upp och ner. Så ta moment. Du skulle kunna få göra det och göra en tumble ut då. Mm. I will try. Yes. Det är ju då alltså en physical plus dex bonus. Physical. 1 plus. Då blir det plus 6. Plus 6. Jag försöker. Jag snubblar i kull! Nej! Jo, jag snubblar i kull! Ja, du kommer ju bakåt, men han kommer göra en attack mot dig däremot. Aj, aj, aj. Men AC10 träffar inte mycket ändå. Nej. Så. Ja. Anders. Ja, hur är min sikt in hit? Ja, du... Du har ju minus 4 på en attack, men du ser ju bägge två de här spindlarna. Då lägger jag en sleep där då. Okay. Både de två, men inte Gorm. Så då är det väl
will save för dem. Okej. Okay. Jag borde ju inte ha mycket will save. Hoppas jag. Nej, ska vi... de inte ha. De har snarare så faktiskt. De har minus. Mm. Vad är DC:n på den? Jag kan slå först, får vi se om vi behöver kolla upp det. Mm. Jag slår den. Ja, en behöver du. 17 slår jag på en där. Ska vi se. Strong will negates. Ja, jag tror inte din DC är högre än... Eller 17 eller högre i alla fall. Nej, jag tror inte heller. Nej, så att en... den där... tar vi och... ska vi se, har vi någon bra sleep? Knapp. Vi säger att det är att sova. Så. Ah, okej. Okay. Men den är klarar sin save här. Nummer 2. Nu ska vi se. Saving throw är 10 plus spell level plus min mind bonus verkar det som. Okay. Så det är 15 borde vara. Okej. Okay. Ja. Ja, men då klarade han, men den andra misslyckades jävligt fatalt skulle jag säga. Han var så Ja, precis. Yes, okej. Okay. Då är det ny runda. Jag flyttar mig lite också så att Gorm kan komma ut sen. Ja. Då är det Harald. Jag trodde att jag skulle trampa rätt över Gorm som ligger där. Oops. Sorry. Har bara ett pipande ljud. Mm. Squeak. Medium Spider 2. Ja. Nej. Jo. Eller jo, 20. Jaha. Jag slår skadan samtidigt. Förlåt, jag såg bara det sista. Jag har gjort en makro, förstår du. Åh, så chantilt. Oj, oj, oj. Splatt, säger det. Och så här grön gegga sprids på väggen och marken och ben och kropp utav den här spindeln. Det flyger över hela den här lilla tornrummet. De gör absolut ingenting mer för att den lilla spindeln sover här. Så då är det Gorm. Jag kravlar väl upp då. Tydligen snarkar spindlar. Och sen så, så sätter jag väl svärdet igen. Ja, du gör en kosra helt enkelt. Ska jag slå ett träffslag? Nej, det behöver du inte göra. Jag hugger tillsammans med du. Ja, precis. Du liksom, han har ramlat runt så han ligger på rygg. Så du bara sätter svärdet rakt i magen på honom. Oh, det här gjorde vi ju faktiskt bra. för undersöka spindlarna andra och du som kan sånt. Så undersöker jag kistan. Du undersöker kistan. Squirky. Squishy. Eller så. Är det pengar? Jag visste, jag skulle köra en Detect Magic på kistan innan du vidrar den. Ja, jag har inte rört den än. Jag bara tittar. Vad ska vi göra? Jag kör en Detect Magic på kistan. Du upptäcker ganska så snabbt att nej, den... det verkar inte vara något magiskt med den. Ah, ja, det finns inga arkana fällor på den i alla fall. Nej. Det är liksom en liten box eller låda kan man säga. I elfenben. Och den är inte större än som en tjockare bok kan man säga. Mm. Jag undersöker den efter mekaniska fällor i alla fall. Ja, visst. Du konstaterar ganska snabbt att det finns inga mekaniska fällor i den här. Nej, då tar jag upp den. Mm. Och öppnar den helt enkelt. Kolla. Ja. Den verkar faktiskt vara tom. Så den är. Okej. Det verkar inte vara någonting i den. Nej.
Ligger liksom kanske någon pappersrest i den sådär som har förmultat med tiden. Nu ja. Misstänker att den är värd ungefär kanske runt omkring en 50 guld. Då skriver jag elfenbensboxen då. Min! Jag försöker harvesta lite spinn. Ja, den är värd, ja. Den, jag säger det, den, där, den är värd några koppar i alla fall. Så, du kan slå en som slår den, kanske en Subterfuge plus mind bonus möjligtvis. Vim? Det borde lite Andros, det borde lite lite sådär finlir och plus att det är lite hur du ska göra och sådär. Ja, men du får ihop lite där. Det är lite kladdigt, men det går. Yes. Hur vill ni göra? Vill ni... ja. Någon annan kanske också slår lite subdiffusion. ni får ju om ni vill. Antingen så här, ni kan ju välja att leta igenom det här lite snabbt. Eller så kan ni ju så att säga take 20. Det betyder att då spenderar ni en så länge ni behöver för att hitta allting som finns här. Men det tar ju också tid. Så det gör. Jo, men tid är ju allt vi har. Mm. Ja, i så fall så spenderar ni kanske en kvart 20 minuter och då vänder ni på allting här inne. Ja, jag kollar igenom. Och... ja, då hittar ni 71 koppar och 38 silvermynt. Skriver du upp mynten då, Anders? Okej. Okay. Du som är den, så jag tar boxen. Min! Vilka koppar sa du? 71. Kopp. Okej. Sängelska i min formulär. Kolla vad mynt. Och det världen är allra största möjliga. Ja, men när vi är färdiga där inne sen så går jag väl ut och spanar lite. Mm. Jag tänkte jag tar ett varv runt borggården och tittar till lite runt kanterna. Och... absolut. Om man säger jag går ner och tittar lite i hörnet. Och... mm. Ja, borggården verkar, den är ju bitvis övervuxen med gräs och lite så här vass och en annan... så här låg busk eller någonting i den stilen som har fått fäste här ibland mellan stenarna. Den är ju inte på något sätt omskött på något, alltså den är ju inte liksom uppstädad och rensad och sådär, men när du kommer närheten av trappan där borta så vill jag ha en subterfuge plus mind bonus igen. Vad sa vi? Subterfuge plus mind? Jo. Kanske lite tråkigt i... oss alla kanske. Ja, om ni kommer närhet till det så kan ni absolut göra det. Kan ni köra varsin? Ja. Hoppla. Harald? Loading? Ja, subterfug plus mind. Det kan inte vara så bra. Noll plus minus ett. Noll plus minus ett, det är ju bra.